Ja, nu är jag i Långvattnet och hälsar på de enda bönderna i Långvattnet. Det är Monica och Håkan Lundgren. De har byggt en jättestor och fin ny lagård. Och jag har Håkan här bredvid mig. Du Håkan, hur kan man göra sån här satsning i dessa tider? Alltså, ska man leva så här? Det finns inte så mycket att göra. Nej. Annan det som man har, jordbruk och... Och våran lagård var ganska sliten. Men vi har funderat hemskt många år på hur vi ska göra. Men nu tog vi ställning till att vi skulle bygga lagård, ny lagård. Då var det så. Du, nu har vi gått runt och tittat här och jag tänkte att du skulle få visa, för det är en otroligt spacig och en hypermodern anläggning det här. Just här där vi står nu, det är ju då, vad kallar du det för, mjölkgropen va? Ja, det är mjölkgrop och mjölkanläggningen är en tandemstall, kallas det för. Ja, det här är ju mjölk, ja, organ, mjölkmaskin. Och så går det via datorn, allting, i den här lagern. Ja. Så när en ko kommer in här, då läses av en transponder. Då vet den här vilken ko det är. Mm. Och så får man se om hon mjölkar dåligt, om hon är behandlad. Om hon mjölkar för lite, eller om hon äter för lite, eller om hon är trespent. Mm. Och så står det nummer här och så får man se hur mycket hon mjölkar. Det är ganska bra. Mm. Varje gång man mjölkar, då ser man hur mycket hon mjölkar. Ja. Det gjorde vi aldrig förr. Nej. Då fick vi liksom hålla på att mäta. Ja, just det. Ja. Okay. Och så blir det dokumenterat då i datorn. Ja, just det. Så vi kan ju gå tillbaka och titta. Ja, ja. Så man ser ju egentligen allt som händer. Ja. Okay. Och det är ju bra. Ja. Ja, vi har 34 mjölkkor nu, ja. Men det ryms 37. Ja, ja just det. Mm. 37 är ungefär det ni vill ligga på. Ja, ja. Det vill vi ligga på. Ja. Ja, här har vi ju någonting också. Vad är det här inne, Håkan? Det är mjölk. Ja. Ja. 1000 liter? Nej, ja, alltså, de hämtar mjölken varannan dag och då är det 2000 liter varannan dag. Ja, okej. Men det blir ju mer, förhoppningsvis. Mm. Mjölk. Mm. Och det behövs ju. Det är 1000 liter eller kilo som ni säger varje dag. Ja, det är ungefär samma mått. Ja, just det. Ja. Vi räknar allting i kilo. Ja. Jag pratade om transpondrar förut. Vad är de här transpondrarna för någonting? Du har väl någon ko någonstans? Ja. Där har du en bakom det. Ja, de har ju ett halsband. Och sån här kapseln där nere, den där blåa. Mm. Den, det är den som avläses via datorn. Så ja, det är som, vad ska jag säga, mottagare. Ja. Alltså det är för att hålla koll på den koa, den individen. Ja, allting som jag säger är på datorn. Ja. Och där ställer man in hur mycket mat de ska äta och ja, och så läses det av allting då vid mjölkarna. Mm. Via där då. Så då har man koll på allting som har med den koa att göra. Mm. Och då? Där borta är ju när de får kraftfoder. Ja. Hur är den funkar? Då stoppar koa in huvudet. Ja. Där. Ja. Och då rasar den i lämpet som kan äta. Hon får inte mer än hon kan äta just för stund. Nej. Hon kan inte stå och ha huvudet där och så rasar det fullan där av balja och så går hon därifrån. Och så kommer en annan in. Det går inte. Nej. Och så när vi mjölkar då ser vi där nere på den där ruta där. Då lyser lampan om hon inte har ätit nog. Den dagen. Aha. Då vet vi det, ja. Ja. Så vi ser hur många gånger varje ko har varit in och stoppat in huvudet i dem där då. Aha. På dagen. För ibland då kan de ju vara dåliga på att äta. Det kan vara på grund av att de är brunsta eller någonting. Ja, de har annor för sig. Ja. Man har annat att tänka på. Ja, visst. Ja. Och då glömmer de bort att äta. Ja, just. En annan sak som jag märker det är att det är så tyst där inne. Det är ju väldigt skönt och behagligt ljud och sådär. Och det är för att ni har valt att inte sätta in några fläktar, va? Mm. Det är ju en avkännare som känner av temperatur inne här. Och då kan vi ställa vad temperatur vi vill ha. Och så sitter en station uppe på taket som mäter vindhastighet och dylikt. Fantastiskt. Och så är det ju skönt att slippa fläktar. Vi har ju alltid haft fläktar förut som går dygnet runt. Ja. Och det är ju ett orosmoment. Ja. Nu är det så jäkla tyst. Ja. Nu ska vi gå och kolla på relax- och spa-avdelningen för kor. Nu ska vi se.
Här är ju en speciell manik. En relaxavdelning kallar vi för. Hur funkar det här? Ja, den här borsten startar när kon rör den, petar till den, så börjar den här att snurra då. Ja, just det. Och den är ju ledad och rörlig så att de kan... Den kan svänga upp på ryggen och gå runt så här, eller de kan ta den på sidan av ansiktet och sådär. Så den tycker de om. Och ja. Det skulle ha kommit. De använder den ju också. Jag trodde inte det, men de tar motors också. Jaha. Det trodde jag inte. Nej, att det skulle vara så bekvämt. Den är ganska vass. Normalt så är det alltid någon här. Ibland står de två. Jaha. Och använder den då. Ja, så det är en uppskattad sak. Filmar du mig nu? Ja. Yeah.